två, kör. Starten har gått i kvällens fjärde lopp. Vi har i ledning ett klackvickande galopp för fem Tals Odi. Galopp även för sju Smefaxen. Vi har så galopperar ledande ett klackvickande. Då har vi tre Silverstjärna i täten, närmast följda fyra Alfi. Vi har med som tredje häst två Harabactus. Så övertar fyra Alfi ledningen, leder och närmast följda tre Silverstjärna, två Harabactus. Sen följer som fjärde häst sex Karlängs Lill. Vi har en avancerande åtta Bodbäcks Viking. Medföljer i avancemang 10 Järvsö Brun. Invänder sedan 9 Bonakit. 4 Alfi i täten passerar halvvarvet på 35,9. Följs i rygg av 3 Silverstjärna. Först i andra spår ser vi nu 2 Harabactus. Invänder som 3D6 Karlängs Lill. Vi har med sedan i andra spår 8 Bodbäcks Viking. Vi har invändigt diskvalificerad nummer 5 Tals Odin Ovalinkvist. Men galopperar 6 Karlängs Lill. Vi har med sen i andra spår 10 Järvsö Brun. Vi har sen efter en galopperad 10 Järvsö Brun och efter en lucka 9 Bonakitty. Sen följer ett klackvickan 11 Fylking. 4 Alfi täten kommer strax upp till varvning. 1000 meter passeras på 33,1. Leder med 2 Harabactus i andra spår. Vi har sen ryckpoleraren 3 Silverstjärna med i andra. Diskvalificerad nummer 6 Karlängs Lill Per Linderoth. Ett varv till mål. 4 Alfi leder. 2 Harabactus i andra spår. Ryckpoleraren 3 Silverstjärna i andra spåret. Utvänder följer 8 Bodbäcks Viking. Vi har efter en lucka sen en avancerande 11 Fylking. Sen följer 9 Bonakitty. Vi har ett klackvickan 7 Smefaxen. Drygt 800 meter till mål. Via tredje spår attackerar nu 8 Bodbäcks Viking. De går ut på den sista bort till långsidan och fram via tredje spår 8 Bodbäcks Viking. Bodbäcks Viking pressar på ledande 4 Alfi. Vi får här en ny ledare i 8 Bodbäcks Viking. Leder närmast följd av 4 Alfi. Vi har 2 Harabactus, 3 Silverstjärna. I kön galopperar ett klackvickan. Mindre än ett halvvarv till mål för 8 Bodbäcks Viking. Går in i slutsvängen i 15-20 meters ledning. Närmast följda 4 Alfi, 3 Silverstjärna, 2 Harabactus och 9 Bonakitty. Mitten av slutsvängen för ledande 8 Bodbäcks Viking. Nu i 30 meters ledning. Närmast följd av 4 Alfi, 3 Silverstjärna. Ur slutsvängen in på upploppet i stor ledning ser vi här 8 Bodbäcks Viking. Nu i 40 meters ledning närmast följd av 4 Alfi. Den följer som 3DST, 3 Silverstjärna. Mitt på upploppet här i stor ledning ser vi 8 Bodbäcks Viking. Närmast följd av 4 Alfi och 3 Silverstjärna. Och in mot mål här i stor ledning ser vi 8 Bodbäcks Viking. I sulken sitter Jan-Olof Persson.